Hej och välkomna ska ni vara till en liten uppdateringsvideo på min kanal faktiskt. Ja, det har hänt på Vanilla-servern. Jajamän, det är väldigt viktigt att säga det, för detta är alltså inte den moddade servern. Gud vad snabb din mammut är, eller Quetzal är. Ja, den, vad har den? 310. Ja, den här är inte så snabb. Nej. Fan! Välkomna ska alla vara. Du, Softis, sa vi det att Rino har kommit? Nej, du kallar mig för noshörning bara. Just det. Det har alltså kommit tre nya djur. Ja, precis. Och det är faktiskt sant, gott folk. Varför är det så här ljust? Jag måste ta bort det. Se ifall det gör någon skillnad, för det här är helt ofantligt. Det är jätteljust, jag tycker det jag med. Nej, jag har vanlig gammal. Jag stängde. Det har jag med. Men ibland känns det ljusare än andra gånger av någon anledning. Men det verkar vara ljusare här än på den moddade också. Eller hur gör det? Ja, och vi kom ju precis därifrån. Så ja, vi har precis varit på den moddade servern och spelat. Den här servern varit uppdaterad i natt. Jajamän. Eller igår natt, eller natt. Eller, ja, hur man det var natt i alla fall. Det var natt i alla fall. Det var mörkt ut. Så den här är superduperhet, den här updaten. Updaten. Ja. Idag tänkte vi visa lite om vi hittar... tänkte vi visa lite hur mammuten... Eller varför säger jag mammuten till noshörningen? För att den är ullig. Woolly. Woolly rhinoceros. Woolly rhinon ser ut. Det har kommit lite fiskdjur och sånt också. Fiskdjur. Ja, det kom en fisk och så kom det en liten skalbaggefisk som kan släppa svarta pearls. En skalbaggefisk. Oj, ja. Vad kallt det var här. Det tänkte inte jag på. Det tänkte du faktiskt inte på. Nej. Nej. Nu vill ju vi släppa en liten uppdateringsvideo här bara så att ni ser att vi faktiskt lever, att den här vanillaservern lever, så att inte vi döda här. Ja, för döda är vi inte. Nej, det är vi verkligen inte. Vi är inte levande i högsta grad. Det är väldigt många som skriver så här. Varför har ni slutat? Ja, varför har ni slutat med Vanilla Ark eller vanlig Ark? Och det är för att moddad är så intressant just nu. Ja, just nu. Lägg märke till ordval. Just nu. Man vet ju aldrig. Men grejen med att spela in avsnitt är ju att vi spelar ju gärna in det vi tycker är roligast för stunden. Ja. Och just nu så är moddad. Jag hittade en! Jajamän! Very, very nice. Jag är på väg in i snöbjörnen också. Ja, du har ju... Jag har ingen kikare. Nej, jag är så långsam. Har du snott min kikare? Nej. Oj, nej. Just att nu... Nu kommer du ihåg. Nu kommer jag ihåg. Vart är du någonstans? Jag kan... Säg bara vart du är någonstans. Jag är på kusten. Det är en blå eller vit dropp här. Jag ser inte riktigt. Det är ju... Över kusten? Ja. Jag är vid glaciären. Följ kusten. Följ kusten. Jag hittade en! Eller två. Tror du jag törs hoppa av? Nej, jag hoppar av. YOLO. YOLO. Level 20! Vad nice, kolla här. Level 68. Vad fin han var! Vad fin Vilken lång svans den har. Kolla vad lång svansen är. Den ser vidrig ut. Den är jättefin, Softies. Vart är du då? Level 56, Softies. De här spikesen som hänger ner. Jaha, det var jag ju nyss. Bam! Upp eller nere? Under dem är jag. Jaha, under? Ja, ish. Gott folk, så här ser en rino, det var du, ja. En rino ut. Ja. Nu ska jag meddela lite. Oj, vad cool den där var. Den där skulle ju BTC ha. Kolla vad fin den är. Jag vill dödskalle ansikte. Oj. Den här ska vi inte slåss med. Nej. Nej, Wild male woolly rhinoceros. Kolla vad fin han är. Det var den. Den ser lite äcklig ut i ansiktet. Nu äter den. Men kolla, han äter. Vad tror du de här kan göra? Äta. Ja, men om man skulle rida och hugga saker. De stångar. Ja, jo. Men de säger såhär. Tror du man får någonting? Typ fetch. Fetch. Vet du vad vi skulle kunna göra? Nej. Ska vi ta den absolut lägst levla där vi hittade? Jag hittar ju en 20. Ja, ska vi då däcka han? Kan inte du sticka och hämta Terrorbird Kibbel? Nej. Jo, tror jag inte vi har två stycken Terrorbird Kibbel i vårt kylskåp. Jaha, jag har inga tändningsgrejer eller någonting, så jag måste byta gear hemma också. Så tar du dem, för du, din fråga är mycket snabbare. Hör du dialekten här? Ja, mycket. Mycket. Och så tar jag till den där level 20. Vart var den? Följ kusten bara. Och den är alltså nere. Det var så här 100 meter. Nej, det är uppe på kanten. Uppe på kanten. Ja. Så tar jag och däckar den här.
Jajamän. Och sen tar vi och testar den. Är det kvetsel? Jo, det var det jag tänkte säga när du sa att det inte gick att lyfta den med kvetselen. Ja. Ja. Nu är ju inte servern uppdaterad till den absolut sista updaten. Ja, det är en serverinställning. Nej, det är en hotfix. Ah. Så jag tror detta är... Vad sa vi att detta var? Uppdateringen? Ja. 238.1 va? 238.1. Ja, 238.2 kom ut för några timmar sedan. Så att de har inte hunnit uppdatera servern än. I see. Och då fixar de bland annat att Woolly Rhino går 40% snabbare att tämja. Oj. Och att, man kan lyfta den med kvetselen. 40%? Ja, den var så långsam i natt. Du anar inte. Jag var inne på servern i 40 minuter. Vi har ju inte den uppdateringen. Nej, vi har inte den. Men med Kibbel så går det relativt snabbt ändå. Och, om vi hittar en jättelåg levelad Rino så ska det gå hyfsat snabbt. Ja, men 20 är ju vettigt. Hittar du den eller? Nej. Nej. Den är bara alltså 100 meter iväg. Uppe på kanten. Ja. På den här lilla, typ som en liten udde som sticker ut kan man säga. En utbuckling där. En utbuckling här borta. Nutbuckling. En nutbuckling. Är det borta vid BTC? Nej, då är du alldeles så långt. Ja, då är jag alldeles så långt. Är den uppe på? Ja. Om den skulle ha varit nere så hade den simmat. För det är bara vatten där. Ja, men jag menar, var den på samma nivå som jag hittade de där två? Nej. Nej. Nej, uppe. På den där lilla utbuckningen. Jag kommer hinna komma tillbaka och visa att den är. Men jag är ju på uppbucklingen. Ja, men du förstår ju inte. Nej, jag hör. Fast du förstår inte. Fast jag förstår inte. Jag tar en liten paus här tills jag hittat det fanskapet. Ja. Jag hittade den, Softies! 20an. Jajamän. Göt. Jajamän. Fan på 10. Och så, oj. Ja, det står den där väl 116 rex här. Det gör det, ja. Bredvid den... Trevligt. Bredvid Rinon! Nej. Jo. Fast de slåss nog inte. Nej, jag får... Jo, det gör de. Jag får lura... Nej, inte nu, men de kan slåss. Jag får lura bort rexen. Har du... Kom här. Kom här. Grejer. Ja. Jag lurar bort rexen här. Ja. Jag lurar ner han. Jajamän. Så, nu är han nerlurad. Det var otippat. Den var inte där när jag var där. Jag Nej. Har ingen vatten. Men här är den lilla tratten i alla fall. Ja. Level 20 han tar vi, sa polisen. Undrar hur många tranks det går åt för att tämja den här tratten. Det är nog några stycken. Bam! En. Nu sticker han iväg. Nej, han kommer efter mig här. Bam! Tappa bort min vattenflaska. Bam! Tre stycken har jag dratt igen. Nu springer han! Han är rädd där! Bam! Jaha. Där hittar jag. Har vi färdig kibbel? Bam! Fem! Fem. Ah, han är nere! Gött. Ja, vi har två stycken Terrorbird-kibblar ligger i flaskskåpet. Det är bär i dem där, va? Gissningsvis. Va? De äter bär. Ja, de äter bär. Jag hittade en level 4-kvetsel också. Oj, ta han! Ja. Nej, gör inte det. Jag har aldrig sett en 4, tror jag, förut. Ja, det var... Oj, nu levlar jag upp här till igen. Gjorde du? Ja, inte jag, men... Du personligen? Fågel. Ja. En till! Vad är du för level? Oh, det var level 16! Vi tar den istället. Ja, men den andra var väl nere redan? Ja, jo. Ja, det är sant faktiskt. Oj, nu skriker jag i hotellrummet. Men en 120! Nej! Jo, det är faktiskt sant, Softies. Nej! Jo, det är sant. Jag tar ett kort här. Bam! Den ska jag skicka i Skype nu med en gång. Det här är helt sjukt. Vi är på servern på första updaten och letar efter en Rino och vi hittar en 120. Det här är med fan helt galet. Nej, vi vill ha en låglevlad. Oj, vad fan, nu tryckte jag på fel knapp här. Ja, du tryck på rätt knapp. Det här är helt crazy bananas. Jag kan ju inte... Han... Åh, fy fan, Softies. Ja. I know. Vi kan inte tämja den nu. Nej. Vi kan inte tämja den nu. Vi måste vänta tills de har uppdaterat servern. Det går inte, du menar så, ja. Det går inte tämja han för att han kommer ta alldeles för lång tid och vi har bara två kibblar, det går inte. Nej. Gott folk, lämna nu en riktigt fet tumme upp för här för 120 rinon som inte vi kan tämja. Ja, det, lite sorgligt. Lite sorgligt, men lite... Men ändå lite roligt också. Ja.
Jag tar med mig lite bär här också. Fy fan, jag har tagit så mycket screenshots på den här nu alltså. Jag tar den till då. Ja, jag tar den till då. Ja, gör du rätt i. Bam! Bam! Helt sjukt, 120. Fan vad vi är duktiga på det här alltså. Vi är, alltså, ARK, det är ju någonting som vi alltid har lyckats briljera i. Ja. Så att säga. Åh, jäklar! Vet du vad jag precis kom på? Nej. Deras torpor går ner som fanken, tror jag. Oj, sant. Vi har, aha. Vänta nu, jag har faktiskt lite. Ja, det gjorde den inte. Nej. Ja, men grejen var att jag var online i natt, 40 minuter. Ja. Och då var det ett gnäll om hur fort torpor gick ner. Aha. Men så där fort gick den inte ner. Nej, ja, men då så. Det kanske går ner fortare på om de är högre levelar. Det kan vara så. I don't know. Jag tog med mig nästan 1000 orcoberries här i alla fall. Ja. Och mayoberries och kibbel. Du tog med dig 2 kibblar, va? Ja. Oh, jag ställer mig vid elden här. Det är ju så kallt här i... Jag pausar lite medan du kommer tillbaks. Jajamän. Jajamän, så står jag där med mig och göttar mig lite. Ja. Oh, så är jag tillbaks. Lägger du i 2 kibblar igen då? Ja. Ja. Fast han kommer inte äta direkt. Dirr. Jo, det gjorde han. Åh, jäklar. Kolla vad snabbt kibben går. Ja, det blir 2 kibblar och lite bär. Ja, vad skönt. Vad trångt det var här. Det var därför jag sa att vi skulle ta... Åh, jäklar vad du har lagt i saker igen. Ja, jag gjorde det. Det var därför jag sa att vi skulle ta level 16 mammuten. Eller vad säger jag, Rino? För att det hade gått så mycket snabbare. Jag kommer alltid säga mammut. Nej, jag tror vi kommer göra det, vet du. Ullis kan vi säga. Ullis. Ullibull. Jag tar bort de här extra djuren som är här. Ja... Det, oj, där kom du igen. Ja, så tycker vi ha dem där. Så. Men jag mår... Jag, vet du vad, Softis? Du mår dåligt. Jag mår lite dåligt. 120. Ja. Var är den? Den är här borta. Det jävliga är att om de uppdaterar servern nu till punkt... Den står här. Ah, den är ju så stor och ståtlig. Ja, det är mycket ståtligare. Fy fan. Om de uppdaterar servern nu till punkt 2, ja, så undrar jag inte om de kommer göra en dino wipe. Och plus att vi inte har någon kibbel kvar. Nej. Så att... Ska vi inte säga till dem att vi har hittat den här? Vad tänkte du då? Jag tämjar den, så att de inte hittar den. Ska vi tämja den? Bredvid den är 16. Vad säger du? Det här är en uppdateringsvideo. Det blir inget tämja den där. Nej, det tar ju, alltså vi har ingen kibbel. Nej. Det blir inget perfect. Det skulle ta... Nej, blir det inte perfect då kan det fan kvittas. Ja, jag tycker nästan lite så jag också. Då spelar ingen roll att den 120 om man ändå inte får en 179. Jag tror jag säger det i Skype så kan någon annan spela in en video på det istället. Ja, garanterat precis. Att någon vill ha den nyaste djuret 120. Någon level har... Oh ja. Sådana där Terrorbird-kibbel. Oh ja. Sen är det sadel som... måste vi ha till den här. Ja, jag tänkte precis på det. Vad jag skulle gå in och klicka på. Har du engram points? Jag har engram points. För det har inte jag. Det har jag tydligen. Jag undrar om man gör den i... Man lär ju göra den i... Ja. Inventoryt. Nej. Det står ju ingenting i där... När man låser upp den att det är till insmittig. Nej, men det var inte inventoriet i alla fall. Nej, då är det nog en smittig, ska du se. Ja, det ska du se. Ja, ska du göra en, eller? En smittig? Nej, en sadel. Ja, jag får göra det. Jag lånar din fågel och sticker bort och gör den. Ja, do it. Men en annan sak jag tänkte på också, att i den här, som ni inte får se i den här uppdateringsvideon nu, det är att det har kommit 2 andra djur. Det har kommit en fisk som man kan simma på. Och en skalbagge. Och en skalbaggefisk-ish-grej. Typ som en stor trilobite. Skalbagge fiskish. Ja, typ. Jag hörde det här först. Ja, det gjorde det faktiskt. Och de kommer ni få se i en annan video. Men just absolut. Nu, idag, så får ni se en... Vi tänkte faktiskt inte ens tämja mammuten idag. Nej, vad säger jag mammuten? Nu sa du det igen. Jag håller med. Irinon, och du håller med. Vi tänkte faktiskt inte ens tämja Rino idag. Vi skulle bara kolla lite på den. Ja. Ja. Ja, nu tämde vi den i alla fall. Men jag kommer alldeles strax tillbaka när jag har hämtat den sadelgrejen till Rinon. Rinon. Jajamän. Så har jag gjort en liten Volo Rino sadel här.
Ja. Lägger den i hans inventory här. Men nu ska folk se här att nu har han ätit 2 stycken kibbel och nu är han på typ vadå 90%? Ja, precis. Han blev slagen förut också av en RG, det är därför hans effektivitet. Ja, spelar inte det så stor roll för att Nej. Det här är en level 20 och inte en 120. Vi valde att inte tämja 120. Så att det här är ju bara ett litet test. Nu ska ni få se varför vi inte kommer välja tämja en 120 idag. Kolla här på foden här. Ja. Det här är foden och så här långsamt går den ner. Och då kan man tänka sig tämja en 120 med grönsaker. Det här är helt insane. Det är ju 3 timmars tämning. Minst. Till och med när vi har bumpat upp speeden på servern så kommer det lätt ta 3 timmar. Ja, vi har inget kibbel och vi har bara grönsaker och så här långsamt går foden ner. Ja. Det här är helt crazy alltså. Vi ska ju ta en liten paus nu i pausen. Ja. Så ska du få däcka den här som jag håller i som råkar stå precis jämte här. Ja, just det! Så tar vi den på en gång. Ja, female. Jag undrar om inte vi har en female och en male 120 sedan innan. Jag tror det. Men den stod precis bakom den här lilla kullen till vänster om mig. Så att... Det är ju så bra. Glott folk! Glott folk! Glöm inte heller att trycka på prenumerera ni inte redan så gör det för guds skull. Absolut! Så att ni inte missar såna här trevliga 120-avsnitt. Ja. 2 stycken! Macaroonis. Nej, då får jag sänka den själv. Du flög iväg. Nej, men jag tänkte vi kunde sticka bort... Jaha, du ska sänka den där? Ja. Nu får den där 120 stryk av en tiger. Jag tror att han kommer överleva. Ja, jag tror det. Jag med. Oh, man. Ska jag täcka den eller? Ja, jag håller på här. Nu, den är i nosörningen. Nej! Oj. Den spassar! Nej! Spassi! Kan vi... Nej, nej! Nej, vad gör den? Det är bara... Vänta, däckar! Det bara glider fram och tillbaka. Däckar inte där, då kommer han ju bli... Ja, men plocka upp den! Nej, jag plockar upp den! Ja, gör det. Vad dumt det såg ut. Han bara moonwalkade där. Akta så att det tar dig. Nej, det får du inte göra. Ta mig inte härifrån. Så, nu har du han. Så där, ska nu, vi så. Ta han på flatmarker? Nej, här blir det. Nej, ta han här. Det blir bra. Aj! Aha. Nu sköt du Pippin. Ja, det var inte meningen. Där så. Nu, där så. Där som. Där, de där. Har ganska mycket tår på det va? Där som! Aj! Ja, men vad sköjar du? Nej. Du brukar skjuta vaken. Ja, men vad händer? Du säger jag skjuter ju mitt i... Och han kommer dö softis. Nej då. Jo, han kommer dö. Nej då, det är ingen fara. Det här var ett trevligt avsnitt. Nu dödar vi 120 pingviner här. Ja. Bam! Dödar 120 pingvin och skiter i 120 nosörning. Han kommer dö softis. Jag har skjutit 4 gånger också. Han kommer dö, han är helt blodig. Ja, det gör ingen. Ah, det kan. Han klarar sig. Vilken tur du. Vilken tur. Vet du vad jag ska göra nu, softis? Du ska gå och göra ett ägg. Jag ska faktiskt gå. För det här tar så sjukt lång tid. Ja. Eller? Ja, jag vet inte. Det kanske tar längre tid att gå och göra ett ägg faktiskt. Jaha, okej. Okay. Han har käkat alltså. 2 gånger har han ätit, men han behöver nog äta. Ja, men nu har han ju ätit grönsaker 3, 4 i för sig. 4 gånger till. Förut åt han ju inte grönsaker. Ja, vi tar en liten paus här då. Ja. Ja, and we're back! Jajamän, nu gör det stam. Ja. 178. Den skulle kunna bli 179, men där blir det inte. Jag tror inte det, va? Nej. Hur många prime meat åt han? 6 stycken. De har ju ingen kibbel. Du, den här kommer bli klar snart. De har ingen kibbel. Jag tror inte den kan bli 179. Där var det Tom! Fick vi den! Woolly rhinoceros! Woolly, bully, woolly. Men titta, kolla. Har du kvar? Nej, du tog bort Ullig. Den. Ullig. Jag tog bort den. Så. Ja, dra upp den igen. Hur gör jag det? Då ska vi se. Då... I kanske? Nej. Nej. Oh, nej, K kanske? Oj, nej, det var fel. L kanske? Nu är inne på Tribe Manager. Nej, det är I. I? Och sen där uppe över armorn, survival profile. Survival profile. Och sen får du leta upp den och view dossier där. Vad fan? Där är den, Woolly Rhino. View dossier. Du trycker på mammut. Oj, den har en charge där! Visst ser det ut som det? Visst ser det ut som det? Charge! Visst ser det ut som det? Ja, det gör det faktiskt. Jag ska sätta på den här lilla sadeln här nu. Bam! Bam! Oh, kolla var. Vänta, sitt, stå still. Kan du försöka se ifall det får plats 2 på den här? Det hade varit awesome ifall det gick. Nej. Nej, det gick inte. Och. Oj, han har en mätare på sig. Jaha.
Vad tjock den är. Den är lite tjock. Magen har han har en mätare på sig. Men en charge. Vad snabb den är. Åh, men du. Ja. Jag tror att den desto är mer det? Man springer med han desto snabbare blir han. Kolla. Ja, det gör den fan i mig. För den är skitsnabb. Desto mer man springer med han, desto mer ökar hans hastighet. Kan du högerklicka en gång? Oj, den sprang igenom till rätt. Ja, det gör den faktiskt. Du har sagt att den är ner. Nej, den bara börsar. Fick du något? Nej. Nej. Jo, det gör jag. När du springer bara? Eller måste du slå? Nej, det såg jag faktiskt inte. Jag ska försöka, men gud vad dålig stamina. Jag ska försöka att springa med han genom trädet och se om jag får någonting. Ja. Om staminan kan gå. Det hade varit smidigt. Kolla nu då. Bam! Nej, jag fick ingenting. Nej, okej. Kan du springa och hugga samtidigt? Ja. Ja, det kunde du. Rätt mycket thatch, men inte så mycket. Det är en thatch machine. Det är en thatch machine. Don't fight for nobody but you. Men du, jag tror att den här säger en pushback. En knockback. Den har en sån här AOE. Ja, en sån cone area. Det är en sån här coneffekt. Du, fan vad cool. Ska vi försöka lyfta den här trutten? Ja, men det går ju inte. Trutten, kan inte du... Trutten, jag vill rida! Vänta då, okej, men rid bort till Quetzalan då så ska jag försöka lyfta han. Ja, fast... Kom här! Det är det. Det är en liten rage-mätare ju. Ja, men jag undrar vad den är till för. Jag tror att den... Ja, jag vet fan, jag ska nog inte... Kolla vad snabb den är. Den är jättesnabb. Den svänger lite dåligt, men snabb är den. Ja, den är ju supersnabb. Håller du in i skift nu, eller? Ja, det gjorde jag. Ja, jag såg mätaren att den gick upp där. Ja. Men frågan är vad fan det är till. Kan han plocka bär? Kan plocka bär. Han är rage-mätare. Oj. Nej. Du tog mig bara. Jag plockar upp dig. Ja. Jag ska plocka upp honom. Ja. Det kan du nej, inte. Nej, det går inte. Fanulla! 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 Nej, den hade ingen på högerklicken. Åh oh, nej. Jag tror vi får läsa på lite om mammuten till nästa gång. Nosörningen. Rinon. För att se vad fasen den där rage-mätaren är. Men sen är det också mätaren. Så här gott folk. Att det har kommit upp en update till den senaste updaten som inte servern har uppdaterat till än. Ja, precis. Den här updaten kom ju faktiskt ut i natt. Och vi spelar in den här idag på söndag och släpper den lite senare på söndag. Ja. Så att den är väldigt, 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 väldigt ny. Den där får stå där. Jag tänker inte rida med den där hela vägen hem. Nej, vi låter den stå här. Vi plockar sadeln bara. Ja, just det. Det kanske vi skulle göra. Men, gott folk. Ja. Det här får vara allt för idag och dagens update-video. Ja. Sen kommer vi... Gördis och Ulla blev det. Gördis och Ulla. Sen kommer vi komma tillbaka med lite andra videos där vi kollar in de andra nya djuren. Absolut, gör vi det. Det får bli någon gång. Ja, det gör du. Inget satt datum. Nej. Men gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte... Oj, det är bajsan. Glöm heller inte... vänta nu, var den hon? Nej, det var en han. Men jag tyckte Ulla var bra. Jaha. Glöm inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera. Kolla in Softies kanal så ses vi i morgon i ett helt nytt avsnitt. Jajamän. Ja, det gör vi. Ha det gott. Hej då!